Vi står vid mitt verk Borders i Stockholms sjukhemspark. Detta verk består av bilder av hus och hem och arkitektoniska bilder som jag har samlat på mig under åren. Dessa bilder har senare bearbetats i ett program till bara linjer, grafiska linjer som man kan se i skulpturen. Dessa bilder har jag senare tolkat till tredimensionella objekt som har skurits i stål och i sin tur bockats och svetsat ihop till den här formen. Det här verket är handmålat och färgen vi har använt är en speciell lackfärg som ska tåla väder och vind. Och färgskalan är specialanpassad för att det ska ge en positiv känsla tillbaka till betraktaren.